Det här är sagan om det lilla barnet som inte ville ta på sig kläderna. Det var en helt vanlig morgon. Och det var dags för barnen att ta på sig kläderna och gå till förskolan. Men barnen var så här. Nej, jag vill inte! Jag vill inte! Då så berättade mamma en saga. Det var en gång för länge sedan ett par byxor som bodde i en garderob. Ta-da! Och de ville inget hellre än att ett litet barn skulle sätta på sig dem. Och då gjorde barnet det. Sådär. Och sen så fanns det en jacka. Oj, vad jackan ville ha ett litet barn, titta. Stå still. Så där ja. Och vet du vad? Sen så fanns det ett gammalt skoställ. Där stod det ett par skor. Och de skorna sa, snälla, vi vill ha ett barn, vi vill ha ett barn. Och då satte barnet på sig skon. Vad ska man mer på sig när man ska gå ut och inte frysa? Man ska på sig en liten mössa eller något, va? Vet du vad? Vilken tur att det även fanns en mössa i lådan där uppe. För mössan ville så hemskt gärna sitta på huvudet på ett litet barn. Och sen var det vänta såklart. De ville ju väldigt gärna också vara med och leka med alla andra kläderna. Titta! Och sen hade barnet fått på sig alla sina kläder och sagan slutade lyckligt.